Välkomna hit. Under hela veckan så har vi pratat om så kallat skakvåld, det vill säga att man skakar och förstör delar av hjärnan på ett litet spädbarn. Föräldrar har misstänkts för att göra detta och många diagnoser har lagts fram i rätten och de är utfärdade av ett barnskyddsteam som har fått mycket kritik och den här diagnosen har varit väldigt omdiskuterad. Flera av fallen är friade ända upp i högsta domstolen. Och vi har valt att skildra de här. Vi är naturligtvis medvetna om att många barn misshandlas och samhällets uppgift är att se till att det inte sker och att förhindra det. Men i det här fallet så är det en märklig historia. Ni ska få höra den själva. Det handlar om Madeleine och Henrik som får tvillingar. De föds för tidigt, de här tvillingarna, 7 veckor för tidigt och väger bara drygt 1 kilo. Och då behöver de en speciell massage för att klara sig helt enkelt, för att upprätthålla livet. Massagen leder till att tarmarna fungerar, att andningen fungerar. Och när de åker hem så småningom så fortsätter de med den här babymassagen som är livsviktig för de här barnen. Och plötsligt så känner pappan att det knakar till i ena benet på den ena av tvillingpojkarna. Han blir orolig och de åker till sjukhus för att be om läkarhjälp. Och där börjar den här historien. Madeleine, välkommen hit. Tack. Henrik, som är pappan som jag pratade om. Och så har ni också med Katarina Nolander, som är en släkting. Du är läkare. Mm. Du är inte specialist på det här, men du har varit behjälplig för att bland annat förklara journaler och annat. Du ska få berätta sen. Ni kommer till sjukhuset. Vad händer där? Ja, det var ju Henrik som sökte hjälp. Han åkte in med pojken då. Mm. Ja, det tar ganska lång tid innan vi får röntgenundersökningen för att avgöra vad det är som har hänt med benet. Men då konstaterar man att det är ett brott på lårbenet och det måste ju då naturligtvis fixeras och han ska läggas i sträck. Sen gör man fler röntgenundersökningar? Massor. Ja, så de konstaterar att det är fler frakturer. Precis. Alltså under den tiden så har de, när de tar röntgenbilder så säger de att de konsulterar experter på Akademiska i Uppsala för att tyda röntgenbilder. De säger ingenting till oss att de misstänker misshandel, vilket vi vet i senare skede att de faktiskt gör. Men de tar många, många röntgenbilder på pojken och vi har i efterhand räknat ut att på 28 dagar så tar de 27 röntgenbilder för att leta tecken på misshandel. Men till slut så är det så många frakturer som de upptäcker så att de bestämmer sig för att vidta åtgärder. Precis, de hittar på röntgen och hittar de multipla frakturer. Det är okulta frakturer, det är ingen som har sett något tecken överhuvudtaget att de här frakturerna ska finnas. Så vad händer då? Då händer det att då vill de också röntga tvillingbrodern då, och hitta motsvarande frakturer. Och vi säger direkt att det kan inte vara magmassagen, den här behandlingen som de blivit ordinerade som kan orsaka att det här. De är ändå så små och sköra. Mm. Men de säger att vi skulle aldrig ordinera en behandling som orsakar skador på barnen. Men du blir direkt anklagad. Ja. Och vad händer med dig? Båda vi två hämtas in på sjukhuset av polis. Och ni får åka i varsin polisbil. Ja, vi får inte prata med varandra. Och du häktas? Jag häktas. Omedelbart eller? Ja, efter någon timme. Aha. Och hamnar i isolering och häkte? Jag hamnar först i arresten i 3 dygn. Mm. Och sen körs jag till häktet och sitter där i 4 månader. Mm. Under tiden så är du ensam, för de har tagit alla era 3 barn. Ni har en äldre dotter också. Ja, precis. Så direkt efter polisförhören så då tar de med Henrik och de omhändertar barnen direkt. Både tvillingarna och sen vårt äldre barn också. Och i den situationen är man helt maktlös. Det är en helt absurd situation. Vad man än säger. Jag vänder mig till min familj i första läget och berättar, och de vet ju vad som händer hela tiden. I första så får vi väldigt, väldigt bra hjälp från Henriks bror. Och tillsammans så
pratar vi om för släktingar och bland annat då Katarina som jobbar som läkare. Kan hon hjälpa oss på något sätt? Och sen också via, fick vi kontakt med RFFR. Ja, vad är det då, det är då Riksförbundet för föräldrars... familjers och föräldrars rätt. Det som händer, där sitter alltså Henrik inlåst. Mm. Du håller på alla sätt på att försöka få reda på hur du kan göra för att ni ska få fram er berättelse. Precis, vi vet ju att du inte har misshandlat barnen. Nej. Vad de än säger så vet vi att det inte stämmer och att vi måste ju ta reda på vad det är som har hänt. Du skulle ju lika gärna kunna vara misstänkt, tänker man, för ni har gjort babymassage båda två. Ja, precis. Men det var ju Henrik som, han sa ju att han har orsakat den här frakturen. Det var ju han som gjorde behandlingen och därav så blev han misstänkt. Men jag skulle också lika gärna kunna blivit det. Nej, sen så får du tillbaka, ni får tillbaka dottern, din dotter. Ja, efter bara några dagar, precis. SOS bestämde sig för att de ville läkarundersöka henne också och leta tecken på misshandel. Så de körde henne till sjukhuset och röntgade henne och en läkare kände och klämde. Men de såklart så hittade de ingenting. Så efter 3 dagar fick hon komma hem. Mm. Tvillingpojkarna de var borta i 2 månader. Men under tiden letar ni också experter och läkare. Ja. Vad gör ni om du ska vara... Det är en sån lång och invecklad historia. Om du ska vara, ta nyckelbitarna i det här som... där ni själva hittar andra experter? Ja, alltså via RFFR och också med Katarinas hjälp och Henriks brors hjälp så hittar vi ju rätt personer. Läkare som är kunniga i den här typen av frågor. Att det finns faktiskt andra förklaringar till, att det inte behöver vara misshandel det handlar om. Utan våra tvillingar de har en rad riskfaktorer för benskörhet som är för tidigt födda, tillväxthämmade, D-vitaminbrist som kan ge skört skelett. Barnskyddsteamet har varit inblandade här också. Mm. Och de har då de här viktiga journalerna och utlåtarna. Mm. Får du ta del av det? Nej, de är sekretess. De får inte du fast Nej, du är vårdnadshavare. Jag har försökt. Henrik sitter ju inlåst så han får inte naturligtvis se någonting. Då är det så att Katarina Norlander, har du som läkare lättare att få ut? Nej, jag får inte ut. Du får inte ta ut. Så länge som förundersökningen pågår så är det ingen som får ta del av de här journalerna. Det gör ju att man är bakbunden. Man vet inte vad som står där då. Nej. Så när Henrik blev åtalad och förundersökningen kom ut, då tittade vi på vad som fanns i den och de journalhandlingar som det grundade sig på. Mm. Så ser man direkt att det är inte alls hela journalen det här. Utan det man ska göra då är att begära ut resten av journalen för att se vad det är som kan stå där. Mm. Och då gör Madeleine det. Och det är ju en process, det tar några dagar bara det. Men barnskyddsteamet, de är väldigt motsträviga till att lämna ut det här. Så det tar väldigt lång tid. Vi får ut de här journalerna, eller Madeleine får dem på torsdagen. Och sen startar Henriks rättegång på tisdagen. Vad han du ser som ändå är läkare, även om du inte som vi sa specialiserad på det här, så tittar du på röntgenbilder och annat. Vad kunde du se? Alltså, det man ser, det är flera olika saker. Dels är det saker som kunde ha gjorts. De säger ju att de gör väldigt fina utredningar. Men vissa saker som man tycker att de då borde ha tittat på. Vad är det till exempel? Ja, att analysera D-vitaminhalten till exempel. Och då har man de här proven man gör. Ja. PKU-proven på alla små bebisar där man skulle kunna se det. Ja, nu analyserade vi det istället då. Vad såg ni då? Att det fanns ett D-vitaminbrist? Ja, barnen har låg D-vitaminhalt från födseln. Som i sin tur ger sköra skelett. Ja. Ja, precis. Och det har man låtit bli. I rättegången till exempel så säger de att det finns inget sätt att ta reda på det här. Men det gör det ju uppenbarligen. Mm. Vad man också ser är att det står väldigt mycket bra saker om Madeleine och Henrik förstås. Uppgifter om att de är bra föräldrar, att de har tagit bra hand om sina föräldrar eller sina barn när de har varit på sjukhuset. Mm. Och det där, det framkommer ju inte på något sätt. Det står inte heller. Nej. Så att det finns bara det som talar mot... Bara det som talar för, har tagits med i förundersökningen. Och det som ni fick fram då på de här få dagarna, hur användes det sen i rätten? Det hann inte vi få fram. Eftersom vi bara hade 4 dagar så hinner man inte... Alltså, försvarsadvokaten hinner aldrig ta del av det här och ta med det i sitt försvar. Vi insåg ju sen efter tingsrätten när Henrik blev dömd att det fortfarande inte var allting som var utlämnat från barnskyddsteamet. Mm. Så när det blev en ny rättegång i hovrätten då. Vi vill stoppa där lite grann för att känslomässigt har vi inte ens pratat om det här. Mm. Du är ensam och försöker på alla sätt få tag i andra experter, andra bevis som talar för er. Mm.
Och samtidigt så har du ingen som helst kontakt med henne. Nej, Henrik, från när han häktades först och fram till tingsrätten så går det 4 månader. Mm. Och han sitter helt i isolering. Han får ju inte träffa någon, prata med någon. Vi försöker skicka brev, men åklagaren stoppar våra brev mellan oss. Mm. Han får inte ens ta emot en del brev från sin dotter. Hur mådde du? Ja, det är dåligt naturligtvis. Det är extremt dåligt. Mm. Det gör man ju. Du vet egentligen inte vad som händer. Jag får ju viss information från min advokat naturligtvis. Ja. Om vad som hålls på med. Men det blir ju svårtolkat för henne som inte är expert. Medicinsk expert. Nej, precis. Utan jag, så att det är ju ganska... Alltså jag vet ju ingenting. Jag vet ingenting om händertagandet, hur det går riktigt heller. Ni ses i tingsrätten först. Mm. Och där kommer Henrik in i handbojor och... För alltså första var vi sågs var ju förvaltningsrätten, som var tidigare när vi kämpade för att få tillbaka tvillingarna. Och det var samma vårdnadsfrågan, där. Ja. Och de för in honom med midje någonting och sen hans fängsel och då väktare. Liksom. Han blev behandlad som en grov brottsling. Mm. Fick inte ha någon kontakt, inte prata med varandra, inte kramas eller någonting. För anklagelserna är också att det handlar om grovt. Synnerligen grov. Synnerligt grov misshandel. Ja. Mm. Det blir en dom i först i tingsrätten. Mm. Vad blir domen? Det blir grov misshandel och jag döms till 2,5 års fängelse. Mm. Och då överklagar ni? Ja. Ja. Jag säger det också att till tingsrätten, så trots att vi inte fick tillgång till journaler först väldigt sent, så vi, tack vare all hjälp vi har fått och de vi har kommit i kontakt med, så fick vi ändå kom fram ett eget andra rättsutlåtande och ett expertutlåtande som ni hade ordnat. Som vi hade ordnat, där skrev att man kan inte utesluta benskörhet, de har en rad riskfaktorer. Och det har hovrätten tagit hänsyn till? Ja, tingsrätten, de utelämnade helt ett domskäl, de tog inte ens med det i övervägandet. Nej. Och då kunde de, då var det lätt att döma Henrik för misshandel. Men hovrätten tog till sig det och de sa att de kom fram till att de var bensköra. Mm. Och då visade det sig att även när du satt i häktet efter det hade det kommit till frakturer på barnen. Ja. Så att de har varit så sköra så att det verkar som att varenda liten... Mm. Lite mer hårdhänt behandlingar de hade. Ja, och det är ju det samma ben som lårbensfrakturen som det tillkommer en fraktur. Om den har skett när de rättar ut benet och sätter det i fixtur, det vet vi inte. Eller om det finns ju en till incident med personal som hanterar barnet. Så rent teoretiskt skulle det kunna börjat redan med personalen? När de ska instruera, för de börjar ju göra de här BB-massagerna. Ja, det var ju de som började redan när barnen var 4 dagar. Och vi var ju tvungna att lära oss successivt eftersom vi skulle fortsätta med det när vi blev utskrivna från neonatal. Men så, ja, det skulle det kunna vara. Och den här lilla bebin röntgas 27 gånger på 28 dagar, eller ännu mer. Ja. Sen tillkommer det några till röntgenundersökningar sen i Uppsala. Och jag måste fråga dig, Katarina, är det nödvändigt att röntga ett barn? Det är ju inte bra heller att utsätta ett litet barn. De har ju det konceptet. Barnskyddsteamet säger att de behöver göra alla de här undersökningarna. Mm. Men hur de motiverar det egentligen, det vet jag inte. Jag tycker att det är en oförsvarlig mängd stråldos som man ger till barn som inte är ens ett halvt år gamla. Mm. Men det vet man inte vad det får för följder sen. Det görs andra röntgenbilder på ett annat ställe också? Eller, på Akademiska sjukhuset. Ja, Mälarsjukhuset. I början så är det på Mälarsjukhuset som det görs alla de här på uppdrag av barnskyddsteamet. Mm. Och sen så är pojkarna i Uppsala av en annan medicinsk orsak. Och då passar barnskyddsteamet på, så det är deras egna ord, barnskyddsläkarens egna ord, att han tar tillfället i akt att undersöka dem och göra ytterligare röntgenundersökning när de ändå är där. Och det var ingenting som Madeleine fick veta eller socialen eller något sånt. Man ska väl säga då att du frias helt och hållet i hovrätten för alla misstankar när det gäller misshandel. Ja. Du döms för att du har varit oförsiktig, kan man säga så? Eller vad ska man säga? Ja, alltså vållande till kroppsskada. Ja. Att du har tagit i för hårt. Tycker de. Tycker de, ja. Ja. Är ni nöjda med det här eller ska ni gå vidare?
Ja, vi får ju se. Vi har ju... Det är mycket möjligt att det är en stressfraktur. Mm. Vi har ju, tyvärr så kom, av olika anledningar så fick vi inte med det till hovrätten. Men vi hade en barnortoped som tidigare har doktorerat i skelettsjukdomar som har hjälpt oss att granska röntgenbilderna. Mm. Bland annat bilden på lårbenet, och där ser han att det är en stressfraktur. Mm. Av flera hundra behandlingar med magmassage med benböj så har det liksom gått sönder lite. Taget till slut så håller det inte längre. Så att han har inte tagit i för mycket eller varit oförsiktig. Och det tycker vi att det är fel att han får skuld för en behandling som har blivit ordinerad av sjukvården. Så ni har inte bestämt det, låter som en... Nej, det har vi väl inte gjort. Mm. Men du kommer ut och ni får tillbaka era små pojkar. Mm. Hur kändes det? Ja. Ja, det är helt fantastiskt. Mm. Det är ju, och då tänker man att trots allt vi har gått igenom, så vilken tur vi har haft. Om man tänker på andra drabbade familjer, så är det vi och en av de få i den här typen av fall som faktiskt har fått tillbaka barnen. Mm. Och, det känns så tråkigt att behöva säga att vi har haft tur med allt ändå. Liksom. Men man kan väl säga att ni i likhet med flera av de familjer vi har pratat med har varit väldigt, som man säger, resursstarka. Ni har haft bra nätverk. Ni har haft en läkare i släkten som har kunnat hjälpa er att granska journaler. Så att, tur vet jag inte, men ni har haft resurser. Ja. Och frågan är vad som händer med de som inte har det. Nej, och det är ju tack vare det. De förlorar ju allt. Mm. Så är det. Och vi vet ju liksom, om vi inte skulle ha fått all den här hjälpen och orka liksom kämpa och stå upp för det, så skulle ju Henrik skulle sitta i fängelse och barnen skulle vara borta. Mm. Så är det ju. Det är ett faktum. Hörrni, det är en stark historia. Det finns många, många delar i den här historien som det ofta är med historier som är komplicerade. Jag kan väl säga att barnskyddsteamets chef, Gabriel Otterman, har vi sökt. Han har tackat nej. Däremot en av hans kollegor kommer hit och svarar på frågor i fredagens program. Det får ni inte missa. Nu tackar jag er så mycket och önskar er lycka till.